Vi befinner oss på Maker Faire i San Mateo, Kalifornien. Och framför mig så har jag... Tommy Säl. Tommy Säl, och du jobbar på Kano. Yes, det stämmer bra. Jag jobbar på Kano som art director. Som art director, och vad gör man då för någonting när man är art director på Kano? Du designar mycket, du får illustrera mycket kul och du får jobba med smarta människor som är väldigt duktiga på det de gör. Och sen se till att allting ser ut som det ska se ut och lite grann också att det funkar som ska funka i princip. Och om du skulle berätta lite grann vad Kano är för någonting? Kano är den första DIY-datorn som finns i princip. Där du bygger en dator bit för bit och sen börjar du programmera den samtidigt med vår custom-version av Linux i princip. Som är gjord för att lära dig koda, göra det bekväm med mjukvara och i och med byggandet också bli bekväm med hårdvara. Kanon bygger ju på Raspberry Pi. Yes. Och sen utöver själva Raspberry Pi i Kano-lådan, vad har vi för några grejer då? Ja, som du nämnde så har vi Raspberry Pi här. Det är själva hjärnan i hela systemet. Det är Raspberry Pi 3, den senaste och ganska saftigaste versionen. Men det är också ett case eller ett skal som omsluter den. Och till det här skalet hör då till exempel ett lock, ett lid, som också jobbar som högtalare. Du har allting du behöver för att boota upp den. Du har powerplugs och du har ett fantastiskt orange tangentbord som vi också designat tagit fram själva. Och alla kablar. Men det mest intressanta är väl egentligen den här manualen eller storyboken som guider en från bit till bit hur man får det här till någonting fungerande som detta. Och om man skulle liksom titta på vad som skiljer ut att bara köpa en Raspberry Pi och kringdelarna och ladda upp liksom noobs i Raspberry Pi och jämfört med Kano, vad är det man får med det här paketet som man inte får? Ja, du får ju helhetslösningen här med alla delarna du behöver för att bygga datorn, men det är hårdvarusidan. Men sen är det samtidigt Kano OS som är mjukvarudelen, som är vårt in-house-utvecklade operativsystem med en hel rad appar där du kan lära dig hacka Minecraft, du kan koda konst som detta, skriva musik och alltihopa. Och sen blir det även en del av ett stort community som heter Kano World där du kan interagera, prata och dela med andra skapare runt om i världen. Jag vet att det har funnits ett intresse för skolor och kastas in i Kano. Yes. På vilket sätt kan ni stödja och hjälpa en skola som vill komma igång med och använda sådana här produkter? Det finns ju många projekt online och mycket resurser online som tillhandahålls för lärare. Hur de lätt ska kunna hålla klasser och kunna leda en grupp elever att skapa någonting. Det är väl det, och sen är det samtidigt som jag nämnt här med operativsystemet och alla apparna att det är mycket en handhållen upplevelse. Där vi med enkla steg för steg instruktioner visar hur det går från att bara starta Minecraft via kod till att bygga en vulkan med kod egentligen. Och ni har också en ny produkt som är de här skärmarna som vi ser här bredvid. Kan du berätta lite grann om vad det är för någonting? Ja, för 3 år sedan så började vi en Kickstarter-kampanj med själva kärnprodukten som är datorn här. Men efter mycket använda feedback och även research har vi sett att det behövdes en skärm. För att oftast är det bara en stor skärm i hemmet kanske. Det är inte alla som har en separat skärm till just ett syfte som det här då. Så vi känner att de behöver ta fram något som kompletterar hela datorupplevelsen, och då tog vi fram skärmen här. Så det är, då har vi en gör-det-själv-dator men också en gör-det-själv-skärm. Som tillåter att koppla in datorn och sätta den på baksidan så det ser ut som det här. Så här är datorn och här är själva moderkortet för skärmen. Och du bygger den själv, du kan customisera den sen alltihopa. Och den är portabel, den funkar för som storage eller för... Ja, du kan gömma alla bitarna i princip, så du har en helt portabel dator på det här sättet. Och det gör att man kan i praktiken bara lyfta med sig den här, ställa ner någonstans och jobba vidare med den. Ta med den till en polare, ta med den till skåren, alltihopa. Har den batteri? Nej, det har den inte. Går den att koppla in på batteri eller går den att kör man bara på väggen? Som du har ett externt batteripaket kan du ju även smussla in det bak som drivs. Så du kan driva den från din bilbatteri till exempel. Och vi har sett folk som har kopplat in USB-pluggar på flygplan för att sitta och kolla på flyget. Som är ganska coolt. Så det kan drivas från alla externa USB som källor egentligen. Vad drev dig och engagerade dig i det här gänget? Du befinner dig ju i England nu och jobbar med det här produktgänget med alla dina kollegor och sådär. Ja, jag blev kontaktad av grundaren Alex Klein för, jag tror att det är 3,5 år sedan. Och det verkar som ett Q-case, då frilansade. Då verkar det bara vara en intressant kund och ett intressant projekt.
Men sen därefter så börjar man ta del av filosofin och hela den här maker movement och hela upplägget bakom och fastnade helt för det. Och inse hur pass viktigt det är för folk att göra sig redo för framtiden och allt det innebär med mjukvara och hårdvara egentligen. Så för dig är det inte bara själva produkten och sammanhanget utan det är hela det här stället vi befinner oss i och kulturen runt omkring också? Absolut, absolut. Det är fruktansvärt givande att veta om att man designar någonting som kan göra skillnad för många människor. Och om du skulle liksom ge din take på vad är makerkultur för dig och varför är du passionerad i det här sammanhanget? Det handlar väl om att kunna på ett sätt kontrollera sin vardag och inte bara konsumera utan vara i en position där man kan skapa eget. För det är så lätt att sitta med en iPad, en iPhone eller vilken enhet som helst och bara ta in. Men känslan av att kunna skapa och sätta ut sina egna skapar så är det ganska svårt. Det är många barriärer däremellan. Och det här är ett sätt som river de barriärerna. Det betyder detta i alla fall. Tusen tack för att vi fick möjlighet att prata med dig. Ja, tack själv. Och ha en fin tid här på Maker Faire. Tack detsamma. Kul att ses.